Roland, är du där? Du måste hjälpa mig. Jag är uppe vid slottet och jag hör ett konstigt skjutande någonstans. Ingen svarar i Salthamn längre. Gösta nämnde en gång att ni har alla jaktgrejer hemma hos dig, eller hur? Strunt samma. Jag tar bilen och kommer till dig nu. Thank you.